Hallå, hallå, Kristoffer från Guiden med elbil här och välkomna till veckan med elbil där jag går igenom aktuella händelser på kanalen, svarar på era elbilsfrågor och går igenom veckans nyheter. Om vi direkt börjar med aktuella händelser här på kanalen så sitter jag just nu i en Renault Megane E-Tech som jag har på lån fram till på tisdag. Så är det några frågor ni har om den bilen som ni inte redan har ställt i förra veckans veckan med bil, så skriv dem i kommentarerna så ska jag göra vad jag kan för att få in dem i videon. Jag håller på att försöka wrappa upp mycket här nu eftersom helgen är på väg att ta slut. Det har varit lång helg så det har funnits gott om tid att spela in videos och jag har flera godingar på G som ni har efterfrågat. Det är också några som har frågat om jag finns på Instagram och där har svaret alltid varit nej, det gör jag inte. Men nu har jag äntligen tagit mig tid att skapa ett Guiden och Elbil-konto. Så hoppa in på Instagram, sök på Guiden och Elbil så kommer jag finnas där. Och där kommer jag lägga upp mycket behind the scenes, sådana saker bakom kulisserna, vad som komma skall och lite annat vad som händer och sker. Det kommer bli ett par långresor här nu i sommar bland annat och då kommer Instagram vara huvudfokus där för att få följa med. Självklart kommer det komma videos också. Jag kommer prata mer om det troligtvis nästa vecka. Men hoppa in på Instagram och följ Guiden och Elbil där. Om vi fortsätter på ämnet att prata om några saker som ni har efterfrågat så är det några som har frågat om jag finns på Patreon för att kunna supporta mig. Och jag har även fått meddelanden om att man är villig att gå in med finansiering på kanalen. Vilket jag, jag uppskattar det otroligt mycket. Jag tycker det är jättekul att ni engagerar er på det viset. När det kommer till finansiering så är jag inte intresserad av att ta emot någon form av finansiering. Den här kanalen är min och jag vill att den ska förbli det. Jag vill inte ha någon motkrav för att få pengar eller någonting sånt. Vill man sponsra kanalen så absolut, det är en sak. Men att bara gå in rent finansiellt är ingenting som är intressant. Jag har inte heller något Patreon-konto. Men det jag har satt upp nu är en donera-sida egentligen på Guiden och Elbil /donera. Där man kan skänka pengar rent krasst. Det här är jättesvårt att prata om, att be om pengar på det här viset. Det är absolut ingenting ni ska känna er tvingade att göra. Men för er som har velat ge support till kanalen så finns det nu en möjlighet att göra det. Jag uppskattar det otroligt mycket, varenda krona. Och som ni vet så är det här ett hobbyprojekt som jag gör på sidan av mitt jobb. Timbetalningen för det här jobbet är väldigt dåligt ska jag säga. Men jag tycker att det är fantastiskt roligt och det är primärt därför jag gör det. Så jag hoppas att ni förstår varför jag inte vill ta emot någon finansiering och jag kommer inte heller sätta upp någon Patreon-konto. För jag vill att allt content som jag gör ska vara tillgängligt gratis på YouTube. Så att det är enbart om man känner sig, om man känner att man vill ge sitt stöd så finns det nu en möjlighet till det. Stort tack för all eventuell support som det kommer ge, så får vi se vad jag kan göra utav det i framtiden. Men nu ska vi gå vidare till privat leasing istället. För det var många av er som ställde frågor om privat leasing i förra veckan. Jag svarade på några, men det var kanske inte tillräckligt tyckte några. Så jag har tänkt tanken om man skulle försöka få tag i någon expert eller någonting som kan ekonomi betydligt mycket bättre än mig och kan förklara lite vad fördelar och nackdelar med privat leasing, hur det här funkar med ränta och sådana saker. Och då vill jag naturligtvis ha in era frågor om privat leasing. Vad är det ni undrar över? Så ska jag se vad jag kan göra. Min tanke är att försöka få tag på någon som jag kan intervjua och ställa de här frågorna till och få ett expertsvar istället för att jag sitter här och gissar mig till, eller gissar. Jag har ju naturligtvis kollat upp en del, men jag är ingen ekonom eller någonting sånt. Så att det vore ju superkul tycker jag och därför så vill jag som sagt ta in era frågor. Så passa på att ställa era frågor om privatleasing. Vad är det ni undrar, vad är det ni vill veta, så ska jag se vad jag kan göra. Nu är det ju sommartider här så att det kommer kanske inte vara superlätt att få tag i någon nu under juli månad. Men kanske framåt augusti-september så får vi se vad som sker då. Men som sagt, har ni några frågor om privatleasing, ställ dem i kommentarerna så ska jag se om jag kan få tag i någon att fråga dem till. De frågor som har kommit in den här veckan handlar lite om Mustangen som jag visade upp igår. Där har jag bland annat fått lite frågor, varför valde du inte den här bilen och så vidare och så vidare.
En bil som några undrar varför jag inte valde var Model 3, Tesla Model 3. Varför jag inte valde att ha en sån. Och det är en ganska enkel anledning. Jag vill ha en crossover slash SUV. Jag tycker om den stilen. Att ha en liten sedan som Model 3 är jättekul att köra, men det är ingenting jag skulle vilja ha som daily driver så att säga. Utan då skulle det i så fall vara Tesla Model Y om jag skulle ha en Tesla. Och jag tycker att Mustangen är snyggare, bekvämare och tystare än vad Tesla Model Y är. Model Y har absolut sina fördelar, men jag valde att lägga pengarna på en Ford istället, vilket låter, ja. Det var det jag valde att göra. Jag tycker det var en roligare bil och därför blev det ingen Tesla. Sen tycker jag också att det är lite roligt att inte ha en Tesla, just för att många influencers, YouTubers som håller på med bilar, elbilar, kör ofta Tesla, och teknik, YouTubers och sådana saker, det är ofta Tesla som gäller. Och därför har jag valt att gå en annan väg, så att det blir lite annorlunda istället. För jag tycker fortfarande att Ford Mustang är en fantastisk bil, så att jag är supernöjd med den. Och som ni såg på den också, så har jag gjort lite modifieringar med nya hjul och sådana saker. Och jag tycker att det blev ruskigt bra, så att jag kommer verkligen njuta av att åka i den i ett par år här framöver. Angående de här hjulen så var det också någon som ställde frågan om det märks på räckvidden från originalhjulen. Och ja, det gör det. Original så sitter det 225, 55, 19 på Mustangen. Men jag har bytt ut till 245, 45, 20. Och fälgarna är ju inte lika aerodynamiska som originalfälgarna är. Jag vet inte hur mycket det skiljer sig åt. Jag vet att när jag åkte till jobbet med originalfälgarna, eller originalhjulen, så gjorde jag av med 32% till och från jobbet. En annan gång när jag hade bytt ut hjulen här nu så gick det åt 36%. Om det var på grund av hjulen eller om det var på grund av vädret som var ungefär lika, vill jag minnas. Så det vet jag inte. Jag har inte testat det på något scientific sätt så. Jag tycker att det skiljer lite för mycket variabler fälgarna emellan för att det ska vara enkelt att testa liksom, vad det är som faktiskt gör att förbrukningen ökar. Däcken är ju både större, bredare, och fälgarna släpper in, gör mer vid, rör runt luften mera, vilket gör att det såklart blir en högre förbrukning. Så att jag känner att det är för mycket olika variabler för att man ska kunna testa de här två emellan för att se hur skillnaden blir med förbrukning. Men det vore ju absolut ett kul test att göra, och vi får väl se om jag kanske kan göra det någon gång i framtiden. Just nu så har jag inte den möjligheten. Om vi ska ta och prata lite nyheter här då, så är det McDonald's som har gått ut och sagt att de ska storsatsa på det här med snabbladdare. McDonald's och Recharge har ju ett samarbete idag som finns på diverse olika McDonald's-restauranger runt om i Sverige, där det oftast finns en eller två laddare, gärna 50 kilowatt. Men nu har man alltså gått ut och sagt att över 100 snabbladdare på minst 150 kilowatt ska finnas vid omkring 90 av deras restauranger här i Sverige innan året är slut. Vilket såklart är superkul att höra. Man kollar också på om man kan använda sig av olika betallösningar, till exempel kort, så att man inte behöver registrera sig någonstans för att kunna betala sin laddsession, vilket är en självklarhet i min värld, men det är jättekul att McDonald's faktiskt också kollar på det och funderar på att implementera lösningen. Det är jätteroligt att en så stor kedja som McDonald's väljer att satsa på snabbladdare och även kortbetalningar. Det vore ju kul att se fler restauranger göra det som ligger längs vägen. Det kommer ju bara bli mer och mer elbilar, och vi kommer ju behöva mer och mer elbilsladdare. Så att lägga dem där det finns mycket restauranger och shoppingcentrum och sådana saker tror jag är ett jättebra sätt att locka många nya kunder. Och snabbaste snabbladdaren i Sverige, det är nu mer en titel som Sollefteå kommun kan använda sig av. Det är företaget Eveny som kommer från Norge som har satt upp en första laddare i Sollefteå kommun på 360 kW, vilket då blir den snabbaste snabbladdaren i Sverige. Ionity har ju tidigare haft det rekordet på 350 kW, men ABB presenterade för ett tag sedan här
ny laddare som jag inte kommer ihåg exakt vad den heter just nu. Men den kunde i så fall maxa på 360 kW. Och det är alltså Evin nu som har installerat det i Sollefteå. De finns tidigare i Norge och har satt upp laddare där. Men nu har man sagt att man ska göra en stor satsning i Sverige och sätta upp hundratals snabbladdare i Sverige under 2022 och 2023. Så det blir superroligt. Problemet med det här är att man behöver använda sig av en ny app för att ladda på de här laddarna. Det finns alltså inget nätverk idag, mig veteligen, som fungerar med de här. Utan det är en ny app från Evinindora. Och kollar man i den så finns det alltså två laddare i Sverige som man kan använda sig av för den appen. Och då känner vi behöver verkligen inte fler laddare, fler laddappar. De här nätverken borde kunna gå ihop och göra bättre lösningar än så här. Det är jättebra, det är jättekul att man bygger nya laddare. Och det är jättebra att de är snabba och bra. Men man måste lösa det här med appfrågan. Jag har tänkt att jag ska åka förbi där när jag åker på min resa som jag kommer att prata om i nästa vecka. För att se om det kanske går att betala med kort eller någonting där. Men mig veteligen, vad jag har fått fram, så är det bara via app. Och det är ju tråkigt att behöva lägga till ännu en. Men bor man i Sollefteå och vill snabbladda så går det nu alldeles utmärkt i 360 kW. Och sen har vi en liten kortis om Volkswagen ID Aero som Volkswagen har visat upp lite skisser på här. Det är en sedan som är byggd på samma plattform som ID3 och ID4, alltså den här MEB-plattformen som Volkswagen är så stolt över. Det finns en kinesisk version av ID Aero som planeras visas upp här efter midsommar. Så där kan vi nog få de första bilderna på dem, på den bilen. Men här i Europa så får vi vänta till någon gång i början av 2023 innan vi får se en europeisk version. Men den lär ju se snarlika ut som den kinesiska. Så det ska ju bli spännande att se vad Volkswagen har att komma med till sedansegmentet. Det finns ju några sedaner idag, men de är inte allt för många. Jag vet att många också väntar på en Passat kombi, men ingenting nytt om den än så länge. 2024 kanske vi får se någonting sånt. Då kommer ju Audis med sin A6. Och sist men inte minst så vill jag prata om Polestar igen. Det har varit väldigt mycket Polestar senaste tiden och det finns en förklaring till varför. Jag kommer till det sen. Men först vill jag visa upp den här. Det här är en prototyp av Polestar 5 som kommer bli en fyrdörrars GT-bil med smått löjliga 884 hästar eller 650 kW som vi säger på elbilspråk. Det är en ny drivlina som Polestar har exklusivt utvecklat åt sig själva, säger de. Så att den finns inte i någon annan bil i dagsläget och vi får väl helt enkelt se vad den går för när bilen släpps runt 2024. De kommer antagligen visa upp den, om inte innan så där omkring. Och sen var det här med varför Polestar har varit så mycket i media senaste tiden. I fredags, alltså på midsommarafton, så introducerades Polestar på New York-börsen. Det blev en bra dag och den gick upp ett par procent och numera kan man alltså handla i Polestar-aktier på New York-börsen för den som är intresserad av det. Den 28 juni så kommer man fira det här genom att ringa i öppningsklockan på New York-börsen när den öppnar. Och man kommer kunna se det här via en livesändning. Jag lägger den länken till livesändningen här nere i beskrivningen. Och i och med det så vill jag tacka för mig för det här avsnittet. Jag hoppas att ni har haft en lika fantastisk och härlig midsommarhelg som jag har haft det. Med mycket värme och solsken. Så får ni ha en fortsatt trevlig söndag så hörs vi i en annan video. Ha det fint på er!